Hej, mitt namn är Cecilia och jag jobbar hos First Aid. I den här lilla videon så vill jag presentera för er för vår första hjälpundocka som vi säljer, Little Ann QCPR från Lerdal. Det här är en jättesmart docka om du är instruktör och ska undervisa i första hjälpen. Vi säljer den i flera olika varianter, bland annat i babystorlek, juniorstorlek och vuxenstorlek. Du kan också välja om du vill ha med ljus hud eller mörk hud. Och ifall du vill köpa enkelvis eller i fyrpack. Det som är smart med den här QCPR-dockan, det är den nya QCPR-teknologin. Det är en unik feedback-funktion som gör att träningen blir mycket mer effektiv. Dockan kan nämligen kopplas till en app på din telefon eller på din läsplatta. Och det kopplar du till via Bluetooth. Det här ger nämligen möjlighet för att ge grundig feedback på själva hjärt-lungräddningen till kursisterna i realtid. Man kan övervaka flera dockor samtidigt och man kan också göra ett race till exempel där kursisterna får tävla mot varandra. Detta är ju såklart en stor motivationsfaktor, både att man kan tävla men också att man har möjlighet rent faktiskt att se hur man förbättrar sig under själva träningens gång genom att man får den här feedbacken i realtid. Både i förhållande till kompressionsdjup men också kompressionshastighet bland annat. Dockan kommer i en praktisk väska som gör det enkelt med transport. Den kommer också med olika reservdelar, bland annat själva käken, ansiktet och lungorna går att byta ut. Om du har en äldre variant av en sån här Little Ann-docka så kan du köpa ett uppgraderingskit och alltså få den till att vara kompatibel med appen. Så gå in på vår hemsida och kolla upp den här dockan, för det är helt klart någonting som kan hjälpa dig att motivera i undervisningen.